baseball. Vila på det också. Nej. Vi ska ha ungefär 30-40 sekunder. Sen om du kör däremot styrka och vill bli stark, då är du tvungen att köra maxstyrka. Då kanske du bara kör 3-4 repetitioner. Nej, inte repetitioner, men 3-4 gånger. Sen vila kanske typ 2 minuter. Okay. Så det är så man... Det var några så här, jag tror det var olympiska spelarna, så gjorde de så här. Det var några så här tränat, så väldigt. Sen tycker jag att ska, ja, om du har sett den här minibandet, ja, sett sådana på typ olympiskolan och sånt. Och sen att du börjar med att... Thank you.